ska väl gå över då till att titta på den här föreläsningen kanske. Mm. Och vi ska ju prata om något som heter så mycket som Rayer idag. En ordnad lista med värden. Ja, lite fikonspråk här, men det är viktigt med de här orden ibland i alla fall för att beskriva vad någonting är. För det är just vad det här kommer att handla om, en lista med värden. Nu ska ni väl inte komma ihåg det som jag sa. För ja, när det nu var. Det här var bland de svåraste sakerna jag lärde mig programmera om någon grundlig. Men då hade man ju inte en sån här fantastisk föreläsning som ni ska få till er idag som förklarar lite runt omkring Array. Så vi ramlar väl in på det här då. Och vi ska ju stå inför ett problem här. Vi kan väl börja nysta i den änden. För vi vet nu då, hur bär vi oss åt för att hantera ett enskilt värde? Ett tal, en text eller vad det nu än må än vara för någonting. Så kan vi stoppa in det här enskilda värdet och koppla det, binda det till en variabel. Som till exempel myValue tilldelas ju 42 här nu. Och det vet vi hur vi gör. Men mycket går ut på att inte bara behandla enskilda värden utan samlingar med värden. Mm. Ja, vi kan ju bara ha ett enda värde, men med det som vi verkligen som vi hittills har lärt oss. Nu är det dags att ta nästa steg, nämligen hur gör vi när vi ska hantera många värden? Både liksom när det gäller en variabel som vi vill på något sätt, kanske med hjälp av en variabel i alla fall kunna då hantera. Hantera flera värden. Jag menar, hur skickar vi in flera värden till en funktion? Hur får vi tillbaka flera värden från en funktion? Och lösningen på det här är ju det som då i den här kursen genomgående kallar det en array. Då. Det finns lite andra benämningar på det här också. Ett annat alternativ skulle vara att använda någonting som kallas då objekt. Men det kommer vi först till i nästa vecka. Mm. Utan vi ska snöa in lite på array här idag. Så det är det problemet vi ska lösa. Och det här är ingenting som är nytt för er överhuvudtaget egentligen väl, hoppas jag. För någon gång har ni väl skrivit en lista, till och med kanske en handlingslista som vi ser här. Mjölk, ägg, pasta, ketchup, nudlar och havregryn. Det skulle kunna vara en av mina demivegetarianska döttrars handlingslista till sitt studentboende. Ja. Men alltså det här är ju inga konstigheter. Vi har en lista här. Det som är lustigt här kanske, det är väl att jag har börjat numrera den här med noll då. Mm. Så är det. I den här JavaScript-världen så börjar vi att numrera saker och ting från noll och inte ett. Så noll punkt är mjölk och ett punkt ägg, två punkt pasta och så vidare. Så jag menar det här listan som vi ser här nu då, varje enskild rad innehåller ett värde. Mm. Och jag menar som jag nämnde här då, som de enskilda värdena som finns här i listan, då börjar vi från noll. Och då är det ju lätt så att säga och fråga, okej, vad är det för någonting som står? Vad har det för något värde då på den som har då index 4? Jo, det är ju nudlar och ingenting annat. Och observera, du sa index 4 i det fallet. Du sa inte vilket är det fjärde värdet. För det fjärde värdet skulle ju i så fall vara ketchup. Ja, precis. I det här fallet. Ja. Ja. Så index 4, nudlar. Ja, men inte det fjärde värdet. Ja. Eftersom det är nollbaserat index så blir det lite tokigt då. Sen kan man väl nämna någonting om att man ska lägga in i den här betydelsen med ordnad lista, så innebär den inte så att den lista är ordnad, att den är sorterad på något sätt eller någonting sånt där, utan ordningen så att säga mellan de olika raderna här, den förändras ju inte. Nej. Utan den är alltid i den här ordningen helt enkelt. Och precis så är det med en array också. Har vi stoppat in saker och ting i en specifik ordning så är det den ordningen som gäller ända tills att vi ändrar på ordningen såklart. Mm. Mm. Och jag kan ju tycka att det kan också vara viktigt och ni kan nästan göra det här experimentet själva, att bara öppna vilken valfri webbsite eller webbsida som helst och börja fundera över när man tittar på den här sidan. Om man börjar dela upp saker och ting så ser man nog ganska så omgående att väldigt, väldigt mycket handlar om listningar på olika sätt. Det kan vara om man öppnar Facebook så har man ett antal vänner. 100, 200, 300 vänner. Och börjar man tänka då att hantera de här vännerna som enskilda variabler, det skulle ju vara helt ohållbart. Ja.
då hittar man ofta den här typen av konstruktioner med listor på något sätt. Mm. Man har kanske poster på Facebookflödet. Ja, men varje post då är kanske en del i en sån här lista. Och börjar man titta runt så där, så kommer man att se hur ofantligt vanligt det är att använda listor av olika slag när vi kommer att börja skriva den typen av applikationer här sen. Vi kan ju bara tänka liksom, för att hålla ordning på det här molnet med massa nuffror här nu då. Hur många variabler har vi inte behövt då? Mm. Jo, lika många variabler som det finns värden här då. Mm. Men som tur är så har vi någonting som heter arrayer då. För när vi jobbar med arrayer, då kan vi då skapa vår egen lista då i JavaScript. Så här har vi motsvarigheten till den listan som vi såg här alldeles nyss då, med mjölk och ägg och pasta och så vidare. Ska vi stoppa in det här i JavaScript då är det mellan hakparenteser man tar och skriver då varje värde för sig då. Och i det här fallet så kan vi då stoppa in strängar inuti vår lista, vår array med saker vi ska handla då. Mm. Och här får man ju bara acceptera den här syntaxen. Nu har jag valt att skriva detta på flera olika rader, vilket är helt okej. Och gör det kanske lite tydligare i det här fallet att se att det är en listning. Mm. Men det är hakparentesen som inleder arrayerna. Ja. Och man ser också att de här värdena är nu separerade med komman emellan varandra. Och det är inget komma, det är ingen punkt, decimalpunkt, utan det är ett komma. På samma sätt som när vi skickar in flera argument till exempel till en funktion. Och hakparenteserna är de som har väldigt stor betydelse här och har flera olika roller faktiskt tillsammans när vi jobbar med just med arrayer. Dels när vi skapar dem så som vi gör här med groceries så börjar vi med en hakparentes och avslutar med en hakparentes. Samma sak är det när vi ska komma åt ett värde här, så vill vi komma åt den värdet som har index 4, så skriver man groceries som vi ser här och sen så hakparentes och sen är 4 och då får vi tillbaka nudlar. Återigen en nollbaserat index, så mjölk ligger på 0, ägg ligger på 1, pasta ligger på 2, ketchup ligger på 3 och nudlar 4. Alla de här de olika värdena som finns där brukar man säga då att här har vi det första, jag måste ta tag i den här historien tror jag. Det blev inte alls bra då. Vi får en fråga här samtidigt som jag kan svara på. Får vi ut strängen nudlar eller fnutt nudlar slut fnutt? Det är strängen nudlar som det där kommer att ge oss. Och när vi skriver ut i konsolen så kommer inte de där fnuttarna att vara med. Utan det är strängen nudlar som skrivs. Nej, det är bara gör det tydligt att det är just strängen där. Mm. Men det blir väl otydligt då. Men det fungerar på precis samma sätt som om ni hade sparat nudlar i en variabel och skrivit ut den variabeln. Det är precis samma sak. Det går inte att rita. Nej. Jag ger upp. Du får peka. Jag får peka. Om det går. Vad tusan. Så. Mjölk ligger på det första elementet då. Så det första elementet har värdet mjölk. Och det andra elementet har värdet ägg. Och det tredje har pasta, som vi kallar de här olika raderna då, element, skulle jag vilja säga då, om vi ska ta likheten till den här listan. Mm. Och element, återigen ett av de här fikonorden som är bra att lära sig. Att, ni som har gjort det här online-testet till exempel kände ju säkert att det är viktigt med terminologin så att man kan tolka uppgifterna på ett korrekt sätt. Så en fråga skulle kunna vara här, vilket element är det, har index 4 i array? Hur många element innehåller array? Mm. Till exempel. Då kanske man är så fus att man har tre stycken värden som är ett element då. Mm. Så att 4 andra. Nej, jag vet inte. Man kan vara taskig. Du kan vara taskig. Okej. Ja, vi kommer till det där. Till att ändra värden.
Men lite mer runt omkring det här grundläggande begreppet arrayer då. För det är det man har då, det är liksom en container mer eller mindre, alltså för en samling med värden. Och de här värdena då, är det varje enskilt element som kan innehålla ett värde, inte flera värden, utan det finns bara ett enda värde i respektive element då. Och med hjälp av index då så pekar man ut vilket element i arrayen det är som man vill jobba med. Starkt rekommenderat att vi håller oss till en och samma datatyp när vi samlar på oss värden i en array. Som i det övre exemplet där så har vi massa värden här, 28, 18, 26, 28, 38 som är av typen number. Men det finns ju ingenting i JavaScript som hindrar att man gör det nedre alternativet 42 i meningen med livet true. Men det här är ingen bra idé alls att göra på det här viset, för vi ska inte blanda olika typer av data i en och samma array. Och i de flesta språk så kan vi knappast göra det på något enkelt sätt i alla fall. I JavaScript så är det väldigt mycket tillåtet. Och jag menar, som jag brukar säga, jag har en sån här tjock bok med alla möjligheter beskrivna som man kan göra med JavaScript. Och sen så har jag en sån tjock bok som heter The Good Parts. Det är de bra grejerna i JavaScript som man ska göra. Så det är mycket som språket tillåter, men det kanske inte alltid är en bra idé att göra. Och det här är ett exempel på en sån sak. Och vi kommer senare att titta på konstruktionen för att göra det nedre på ett korrekt och mycket, mycket mer intuitivt sätt. Ja. Så att se det som att i en array så har ni alltid samma datatyp i respektive element. Datatypen i sig spelar ingen roll, bara det är samma. Liksom, vi samlar strängar igen och samma, och vi blandar det inte med number, utan då har vi en annan array för number. Och, ja. Och hur skapar man då en array? Ja, det har vi redan hintat lite då om att det är de här hakparenteserna. Så om vi nu tittar på en tom array, för det är möjligt att skapa en array som är tom, som inte har några element överhuvudtaget. Och då skriver man helt enkelt bara de här hakparenteserna då. Man kan ju också samtidigt som man skapar den här arrayen initiera den till vissa värden då, som exempel här. Efternamnet på några framstående kvinnor inom datavetenskapen. Lovelace, som heter Ada i förnamn, och det finns ett språk, programmeringsspråk, som heter Ada. Hopper, Johnson, Hamilton och Goldberg. Ja, jag kommer faktiskt Hopper inte... Hopper hette Grace i alla fall. Johnson. Det här är lite kvinnor som är inblandade på det ena eller andra sättet, till exempel med att få dit månlandaren på månen. Och, ja, det finns mycket som de har bidragit med där. Men vi kan alltså skapa en tom array, eller så kan vi välja att initiera en array med ett antal värden redan från början, så att säga. Och så finns det ju ett sätt till, ytterligare ett exempel då, på konstruktioner. Själv så tycker jag, eftersom jag kommer från den använt mig av de programspråken som jag använt mig av, så tycker inte jag det här är ett dåligt alternativ. Men man brukar säga som så att vi ska inte skapa array med nyckelordet new, bara för att det är så svårt, det är så lätt att göra bort sig här. Bara för att det här fungerar på två olika sätt beroende på vilka argument jag skickar med då när jag väljer att skriva new array. Så med det över alternativet här med const number så står det new array och står det 28, 18, 26 och så vidare. Okej, fine, bra, då skapas det faktiskt en array som innehåller just de här fem elementen som står där. Men lite längre ner så har vi new array som vi har another array. Där skickar vi bara med 10. Då kan man ju tro att det ska skapas en array som innehåller 10 stycken element. Men så är det inte, utan då skapas det en array som innehåller... Skriv i så... Fan, nu sa jag fel. Ja, du vände på det. Jag vände på det. Ja, precis. Man kan tänka sig att new array 10 ska skapa en array som innehåller ett element. Med värde 10, men det görs det inte, utan det snarare skapas en array med 10 tomma element. Jag undrar varför det står inte rekommenderat. Ja, nej. Så
Och ni som är helt nya på det här, ni behöver inte ens titta på den nere, för vi kommer till det här med new så småningom. Alltså jag bara ser förut att det var vissa personer som inte var riktigt med här. Mats hade fel. Ja, just har det redan kommit så. Nej. Men Angelica har en fråga här. Varför skulle man vilja skapa en tommare i? Och det är ganska vanligt. Det är egentligen precis som man gör med en inköpslistan, så vill man ha en tom inköpslista. Man kanske lägger den på diskbänken och sen så får familjen gå och fylla på allt eftersom det blir tomt. I fallet med Facebook, ja men då kanske det är som så när man registrerar sitt konto så har man inga vänner. Då behöver arrayen av vänner vara tom och sen så kan man fylla på den. Så det är ett ganska vanligt case. Ja. Det är mycket vanligare skulle jag vilja säga än att man hårdkodar in den egentligen. För ofta så vet man inte hur många element som vi behöver av elementens värden heller. Mm. Men det är mycket riktigt så här att väljer vi att skriva på det här viset som en array och en new array 10, så skapas det alltså en array som innehåller 10 element, och sen så är det faktiskt värdet undefined som respektive element innehåller. Mm. Ja, och vi kommer att svara på de frågorna som dyker in här nu, så det kommer vara så lugnt. För det är ju som sagt som så att vi behöver ha möjligheten att kunna i efterhand också lägga till värden. Vi kommer till. Men om du ska jobba med de befintliga elementen som finns i en array, så är det återigen de här hakparenteserna som är jätteviktiga här. Och dels när vi tar och skapar en array som det här lilla exemplet inleds med temperatures, så har vi 1, 2, 3, 4, 5 värden då. Det är fortfarande number, men nu är det decimaler med också. Och vill vi hämta ut ett värde där, så får vi också då ta och jobba med hakparentesen. Och sen så tala om med hjälp av ett index vilket av värdena som vi vill plocka ut då. Och när jag använder indexet 3 här nu då, så innebär det att jag så att säga, hämtar ut det fjärde elementet, säger man ju då. Sen så kan man ju mycket riktigt här nu då, som har redan stått här lite i släckkanalen då, förändra ett befintligt värde och byta ut det mot ett annat. Så gör det andra värdet här nu då, genom att ange då index 1, och så kan vi tilldela det här ett nytt värde. Och då tas värdet 18,7 bort i det här fallet och värdet 4,2 läggs till. Sen kan vi också fråga nu dig, alltså, hur många element innehåller du? Eller hur lång är du? Med hjälp av då en egenskap som heter length. Observera här att det här är en egenskap nu, det är inte en metod eller en funktion. Det finns inga parenteser som krävs ju när vi gör en funktionsanrop, utan här är den egenskaplänk som vi använder oss av. Och frågar vi den här arrayen temperatures hur många element den har, så är det ju 5 element. Sen det här och loopa igenom en array, det kan man ju också göra. Och här ser vi lite bakgrunden till faktiskt till att man ofta i forloop börjar på 0. Mm. Eftersom det är så vanligt att vi har en forloop när vi vill jobba med arrayer. Ja, för att repetera, så forloopen lämpar det ju sig alldeles utmärkt när vi vet hur många gånger vi ska göra någonting. Och när vi loopar arrayer så vet vi hur många element som finns i arrayen, och därför så passar forloopen ofta väldigt, väldigt bra. Mm. Och vi som har programmerat i massa andra språk, det här är ju en väldigt klassisk konstruktion. Man ser den i massvis med andra språk. Så att man kan alltid falla tillbaks på den klassiska forloopen. Ska vi säga något om den, eller ska vi titta? För den är, alltså, det finns ju några saker jag tycker som är värda att ta upp här, och det är ju just när man testar stoppvillkoret i en sån här typ av for loop, så använder vi då så länge som i är mindre än temperatures.length. Mm. Och här är det viktigt att vi kör mindre än och inte mindre än eller lika med, eftersom längden i det här fallet, och då kommer vi tillbaka till det här nollbaserat, längden är 5. Och det betyder att vi ska loopa fram till och med 4. Ja. Eftersom index 4 är den sista i arrayen, och därför använder man väldigt ofta då mindre än bara i det här fallet. Och här ser vi också styrkan nu när vi tittar nere i kroppen på den här, eller i blocket som definierar, eller som vi har i forloopen här, att vi kan använda den här indexet i nu då, som går från 0 till 4 genom att hämta ut och göra någonting för varje element i den här arrayen. Det här hade varit betydligt, även om det hade gått,
så hade det varit betydligt knöligare att göra det här om vi hade haft 4 stycken fristående variabler. Hade vi döpt variablerna till variabel 1, 2, 3, 4 så hade det faktiskt gått att hacka ihop det här även i JavaScript även på det sättet. Men det här är en betydligt elegantare lösning då än att spara det här i 4 separata variabler. Ja, man ska göra som så att... Att vi ska skriva? Ja. Jag har inget färdigt för dig att dra ner, Johan, men... Vi får väl se om jag kan... Jag kallar den där temp istället, jag är jäkligt slarvig. Här kan vi säga det. Här bryter de först mot Mats kodningsregler. De är oändligt många. Eftersom det är en array så ska vi såklart inte kalla den temp, utan temps i så fall. Okay. Temperatures, ja, det var svårt. Ja, men jag gör skillnad på singular och plural här vid namngivning. Ja. Och nu har jag fått massa... nu har min sån här JS-lint börjat kicka in här. Ska vi bara se om också lint-fix fungerar så den kan snygga till min kod här då. Den var trött. Så, nu så har den gjort det. Ja, den tyckte att jag skulle ha lite kommentarer här också. Men i övrigt så var det nog bra. Jag kan ju console logga ut ett visst element. Om jag trycker på den där så kan vi ta och välja ta ut element nummer 0. Och observera där hur jag skriver nu då. NPN start, varför körde jag run där? 12,3. Och det var ju det nollte elementet och så kan jag ju hålla på och så kan jag titta på det tredje elementet och så vidare. Så där så kan jag få ut dem. Ska jag kasta in en for loop i det här då? Ja. Och då skriver vi den från början. Och som vanligt som jag sa, jag brukar alltid for göra kroppen först och främst så att vi har den. Vi börjar med en iterator här, eller vanligt att börja med i som index i med 0 och vad skriver för så länge som i är mindre än, och vad var det? 1, 2, 3, 4 då. 4 skulle vi kunna skriva. Och vi tar och ökar i med 1 efter varje iteration. I plus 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 i eller i plus lika 1 spelar ingen roll vilket. Console, log, varför får jag så mycket rött här? Jag är lite besviken. Temps, har jag gjort något galet igen? Vad är det den gnäller på? Ja, det ska vara ett mellanslag mellan R och parentesen. Jag tycker inte det är bara det. Och så mellanslag med tilldelningstecken. Ja, det var den som jag glömde på. Och där också. Åh, herregud. Jag har blivit så bekväm, för jag är van vid att den rättar åt mig. Så jag behöver inte tänka på det där. Men jag har inte fått det. Du har inte konfett det så att den sparar. Så, nu ser det mycket bättre ut. Sådär. Ja, då ska vi se vad resultatet blir. Då skriver den ut allting här på bas 1 rad 12,3, 43, 13 och så vidare. Och det funkar ju jättebra. Nu har vi dock problemet att om jag väljer här att det kanske inte var så många utan det var ytterligare en temperatur här. Jag lägger till en 12 på slutet här uppe. Om jag nu kör den, ja då får vi ju samma problematik. Ja, om du tar bort 2 element nu. Då kan det bli spännande. Vi gör sådär. Så det här kan vi säga då, liksom, okej, nu vet jag ju bara om att det är 3 värden, 3 element som finns. Alltså när vi efterfrågat fjärde då har ju inte JavaScript en susning om vad det är för någonting. Och då lämnar den tillbaka undefined, vilket är okej. Men är det som så att ni är vana liksom, från andra programspråk och har kommit ifrån Java till exempel, eller C++ eller C-sharp eller något annat C-språk, så är det vanligt att applikationer kraschar när man går utanför en array. Men så är det inte JavaScript, utan då får vi undefined tillbaka. Mm. Och det är samma sak om jag hade haft 4 element och skrivit mindre än eller lika med det här fallet, då beter den sig på samma sätt, att det sista elementet är undefined. Och du sa att i vanliga applikationer så kraschar det, och det kan jag säga att i C en gång i tiden, då kraschar inte applikationen om man gör en sån här sak. Nej, utan, det där kunde man ju nyttja om man de som satt och hackade med svart hatt. Ja, för vad som hände då, det var att man kom in på något annat ställe i ett minnesområde någon helt annanstans. Och började
kanske pilla på någonting helt annat i minnet. Och det där kan man ju då nyttja för att hacka sig in på och förstöra programvaror. Men man kan också, som jag, sitta som ny utvecklare i en vecka och leta buggar för att man inte förstod att det var det som hände. Ja. Det har jag gjort. Men det här är ju inget bra. Nej. Hur eller hur i alla fall. Att jättesvårt att, svårt att underhålla det här. Utan det är ju som, vi ska ju använda oss av egenskapen här nu då. Längd. Och då trycker jag temps, punkt. Och då dyker upp allt vi kan göra med arrayer. Vi ska komma och titta på några av de här sakerna så småningom. Men då ser vi också om jag skriver LE så får jag längd där. Och det kan väl vara bra att se i sig. Här ser vi också skillnaden direkt grafiskt nu. Att det här är vad du kallar en egenskap då. Ja. Alltså det är ingen funktion som vi ska anropa. Som de här andra lila färgade boxarna är. Utan det här är en egenskap. Det är bara ett värde. Och då... ja, egenskap på engelska. Property. Mm. Som det stod där också, va? Så, och gör jag så där så kommer den att fungera för det här fallet. Den kommer att fungera om jag tar bort ett element och kör den igen. Och den kommer att fungera om jag fyller på med jättemånga element på även ett fullt sätt på det där sättet. Och är det något sätt man ska ta och lära sig att iterera genom en array, någon samling värden, så är det på det här viset, så att man får en förståelse, jag skulle vilja säga djup förståelse för hur det här med index verkligen fungerar. Mm. För så som världen ser ut nu då, just i JavaScript och kanske många andra programspråk också, så finns det andra alternativ till det här också. Men jag vet inte om vi ska ta det. Vi kan, nej, jag tycker, kan man den här så klarar man ju lösa, du kan ju köra en månlandare med det där. Ja. Alltså, sen är resten bara... Och det gjorde man ju med månlandaren också. Ja. Problemet på var att man hade skrivit ett visst kod, alltså inte den med människor i, utan inte någon testade innan. Mm. Så hade de skrivit viss kod i USA och viss kod i Europa. USA räknar de med fot och i Europa räknar man meter, så det skedde sig ju kraftigt när de här programdelarna skulle samverka. Men det är ju en annan historia. Ja, och det hade man inte lärt sig ens till 2017 var det var när en marslandare brann upp i atmosfären, för det var precis samma sak där, att man hade räknat med SI-enheter på ena sidan och icke SI på andra. Men ja, det har ju något annat till. Lär denna. Det här ska bara sitta. Ja. Det här är en sån här måste-grej i kursen. Att reda ut en sån här loop. Jag vet inte om vi ska ta och visa debuggen då. Liksom hur, om man nu vill se hur den här den ligger ute. Mm. Ja, just det. Det tänkte jag inte på. Jag har bara en skärm här nu. Ja, det ska vi göra. Och du har blivit lite småförtjust i den där varianten, eller? Ja, jag använder den mer och mer. Det här är liksom någon nyare sak att debugga. Så med hjälp av att välja Node.js Debug Terminal så är det som så att då kickar man igång en ytterligare en terminal. Johan har ju tre stycken igång här, som ni ser. Det står tre kolon där. Tre olika, vad är det nu? Den heter. Myshers. Ja, precis. Just den. Eller, ja, det heter ju något speciellt. Men då kan man klicka på Node.js Debug Terminal här och så kickas det igång ytterligare en ny terminal här. Och beroende lite på hur saker och ting är konfat så dyker upp lite olika texter uppenbarligen här. Men. Ja, jag har inte fixat de här grejerna. Nej. Den är helt ny. Men här kan du ju bara rakt upp och ner nu då ta och skriva npm start där nere i terminalfönstret. Precis som vanligt. Och då kör den igång debuggen och den liksom kopplas ihop det som finns i Visual Studio. Och då ser vi att den fastnar i brytpunkten här. Och vi startar applikationen på samma sätt som vi var vid. Med och jag skulle nästan rekommendera detta sättet, för vi kommer ju hamna i situationer då vi skickar in argument till npm start och lite sådana här saker. Det kan man ju fixa ändå. Ja, det går ju säkert. Men att ha den här, då fungerar det bara precis som man är van vid sen tidigare. Så här kan man då ta och stega igenom och se liksom vad i har för värdet 0, och sen som Johan lägger till en watch där på temps parentes i, så kan vi se vad det aktuella värdet är. Dessutom också för det aktuella elementet som i refererar till, det är ju 12,3 här. Och det är samma sak som om jag misstänker att jag borde kunna hålla över denna. Nej, det är inte säkert.
Nej, då fick jag hela. Nej, den slår inte upp det då. Utan det måste lägga det fixar inte Visual Studio Code. Nej. Visual Studio Enterprise gör det. Mm. Men det är en annan, ett annat verktyg det. Mm. Så då kan vi ta stegade igenom här, för nu är vi på första iterationen och sen så går vi ju till och ökar där markören står blinka i Sverige från 0 till 1. Och sen efter det så är det ju villkoret som vi måste kontrollera så att i verkligen är mindre än längden som arrayen har. Mm. Och är det som så att det där är sant så då ramlar vi, fortsätter vi att köra forloopens kropp här. Mm. Och den här gången är temps 43. Japp. Och så här så snurrar man ju runt då ända tills att i:s värde kommer att vara 4, va? För nu blir det ja just det, vi har ju 4 och... Och 4 är ju inte mindre än 4. Precis. Och då kommer man att fortsätta exekveringen efter forloopen här. Och i vårt fall så avslutas applikationen. Mm. Eller funktionen. Får vi lite fel här i watchen eftersom den finns inte längre den här. Vi kommer inte åt den här för programmet har väl avslutats till och med, misstänker jag. Den kommer inte åt i här. Så att den vet inte vad temps i är för någonting längre. Så. Mm. Det är därför. Ja, vi fick någon kommentar på att det kan vara ganska knepigt att förstå just den här forloopen. Mm. Och det kan ju vara en allmän kommentar också att det kan vara svårt att sätta sig in i allt det här med JavaScript och så vidare. Och jag tänkte jag skulle bara passa på att nämna lite om att jag menar, vad vi gör här är att vi försöker på föreläsningarna ge er en bild över vad är det i kursen nu som är viktigt. För skulle vi bara säga till er att ni ska lära er JavaScript och sen så får ni läsa bäst ni vill, då kommer man ju kanske att hamna på lite olika ställen. Vad vi försöker göra är att liksom styra genom breda penseldragen så ni vet vad ni ska fokusera på och vad ni inte behöver fokusera på. Men nu är det ju högre studier här, det är inte gymnasie och så vidare, och det gör ju att ni får ju helt fria till hur ni vill lära er, och det är mycket möjligt att titta på våra föreläsningar kanske inte räcker för att lära sig allting. Behöver man läsa i litteraturen? Kanske inte ens det räcker. Ja, men då finns det, och ni har ju ett ämne som är så fantastiskt så att det finns ju tusentals säkert föreläsningar kring att introducera programmering och JavaScript på YouTube till exempel eller på andra ställen. Det är absolut inget fel i att titta på dem också. Det man får vara medveten om är att man behöver bara, när man tittar på den typen av föreläsningar, också sätta det, ha vår kontext i bakhuvudet. Varför skriver de semikolon till exempel? Ja, men vi har sagt att vår kodstandard tar vi bort semikolon. Och liksom nyttja föreläsningarna som en filtrering egentligen när man tittar på det här. Mm. Och forloopar och arrayer, ja men det är inte jätteenkelt. Nej. Det är jätteenkelt när man förstår det. Det är som allting, att det man förstår är enkelt, men det är inte enkelt att liksom få in det där, utan det man behöver göra tror jag, det är att sitta och testa och labba och koda och bara sitta och göra såna här enkla exempel som vi gör. Det gör inget. Alltså enkla exempel med som ni har kontroll över och så att ni känner att ni förstår det här, och så kan ni öka komplexiteten allt eftersom. Det är lite det övningarna syftar till också, att pusha er i de riktningarna. Men här i alla fall är det lite sammanställt när vi ska jobba med enskilda element på något sätt. Om vi vill plocka ut element för element för element. Det här är de mest grundläggande delarna. Och det kan vi säga så här, i princip i alla språk har de här sakerna i sig. På det ena eller andra sättet. Och det är väldigt snarlikt det här också, oavsett vad man jobbar med faktiskt. Men det är ju så mycket mer man vill göra med den här handlingslistan. Man kanske är som så att man kommer på att man ska lägga till saker och ting när man väl har skrivit den här handlingslistan. Det går ju jätteenkelt såklart. Bara skriva längst ner på listan eller högst upp också på listan. Sen kan det vara som så att man bestämmer sig för att nej, just det, jag vill inte ha den där sista grejen som finns på listan. Jag vill inte ha den första grejen som finns på listan också.
Det är väl inte helt ovanliga scenarion att man får göra sådana saker. Men kan vi göra likadant i JavaScript? Jajamensan, det kan man. Och de vanligaste sätten som man vill lägga till och ta bort saker ifrån en array då, det är just att använda push och pop. Så push, det använder vi oss för att lägga till saker och ting sist i listan. Medan pop, då tar vi bort en sak sist ifrån listan. Men man kan också jobba med liksom att lägga till och ta bort element i början av listan. Och då heter det logiskt nog unshift och shift. Mm. Väldigt sällan jag behöver göra det. Hörde du ironin? Ja. Att det borde heta Nej, jag vet inte vad det borde heta. Push och unpush. Nej, jag vet inte. Ja. Nej, men alltså en array, den kan man jobba med på många olika sätt här, och det vanligaste sättet som jag tycker man jobbar med, det är väl det som du sa innan föreläsningen, men det är ju push och pop. Ja. Då får du behandla med det, är någonting som man kallar en stack då. Mm. Men är det som så att man vill efterlikna en kö, då måste vi faktiskt jobba med shift och, eller unshift i alla fall, och pop till exempel. Men, vi har möjligheten att JavaScript göra lite av varje här. Men ha den här bilden i huvudet lite kanske, så kan man ha koll på det här, åtminstone med push och pop. Ja, de kan väl vara bra att kunna. Och sen så kan väl shift och unshift. Om Mats hade frågat mig dem också, så hade jag inte kommit på vad de heter. Nej. Men så då är det bra att veta att man kan slå upp det där i alla fall. Och så kan man ju också såklart sticka in saker och ting mitt i arrayen också. Då får man använda det som står lite grått här, och splice heter den där. Kom inte ihåg den. Kom ihåg att det går att göra. Det kan vara väldigt användbart ibland. Men alltså då modifierar man alltså den befintliga arrayen. Mm. Men varför, om man nu är lite uppfinnelserik, då kanske man kommer på att man skulle ju kunna, om jag nu ska lägga till någonting i temps här. Jag skulle ju teoretiskt sett kunna göra så här, va? Ja, du skulle kunna skriva det i 10 också. Mm. Istället för temps längd. Exakt. Vi ska se här. Jag kan skriva ut den direkt. Bara se vad som händer. Och vi ser vad som händer. Ja, den måste hitta. Nu var debuggen attached också. Ja, temps där. Just det, jag är fortfarande i det där debuggfönstret, så då behöver jag inte starta om den varje gång om jag vill köra debuggen. Om då gör jag, nu så stänger jag ner den. Ja, ja. Jag går över här, så känner jag mig trygg. Nu gjorde jag något fel ändå. Ja. Jag har inte sparat. Jag brukar skriva temp istället för temps. Sådär. Här ser vi också att konsolen har ju möjlighet att presentera en array direkt för oss, men det är egentligen bara konsolen använder vi väl främst i sig för att göra någon form av debugging kanske. Men vi ser att 45an finns ju där. Yep. Och ja, nu nyttjar du det faktum att length, alltså index length, är ju alltid det nästkommande index jag lägger till som nästkommande. Och du sa jag skulle lika gärna kunna göra så där. Söka lägga till något på den 10:e positionen. Det blir spännande att se hur det ser ut. Ja, då ser vi här att då har den faktiskt lagt till ett 10:e 45, men fyllt på med massa undefined här emellan. Ja, den visar inte undefined, utan nu står det 60 items där. Mm. Men det står egentligen 233 undefined. Så skulle du loopa den här, så skulle den skriva ut för de här sex positionerna, sex elementen undefined. Ja. Och ja, man kan ju göra så här, men mycket, mycket elegantare för att inte behöva göra bort sig, och för att vi har den möjligheten det att använda push, och push var ju ett funktionsanrop, så vi skickar in som argument vad det är vi vill trycka in i den här arrayen. Där. Och då kommer det alltid sist. Ja. Hur man än bär sig åt så kommer det alltid sist. Mm. Och det här är definitivt det sättet som vi rekommenderar att man ska ta och lägga till ytterligare element till en redan existerande array. Ja. Ja. Jag tror nästan vi ska ta en paus faktiskt här. Mm. För nästa bild, det är nog den viktigaste bilden faktiskt under dagen, för att du talar om en av de svårare kanske. Så vi behöver lite fräsch hjärna. Vi har för 15 minuters rast, men lik för basket så är det bara jag som sitter här. Och där hörde ni dörren stängdes, så då förstår ni vad som är på gång.
Så är det när man ska hålla på med analoga prylar. Som utskrifter. Ja. Det är skönt att vi slipper det i den här kursen då. Utskrifter. Ja, just det. Ja. Ha, nu skulle det bli svettigt, sa du. Ja, det är ju rätt varmt här med lampor. Så, ja. Nej, jag vet inte om det ska bli svettigt egentligen, men det här är någonting vi inte slipper undan. Nej. Men vi får ta det lite lugnt och försiktigt, för det här är en väldigt viktig grej att förstå. Och nu är det nödvändigtvis inte så himla lätt att förstå heller. Så jag tror nästan vi ska börja med det inledande lilla exemplet som finns här. Ska jag skriva? Det får du nästan lov att göra, Johan, faktiskt. Du kan ju ta och börja skriva det där. Precis så som det är skrivet där, skulle jag säga, medan jag pratar runt omkring sliden. Mm, absolut. För du kan ju se den. Ja. Så det jag ska ta och prata lite om här är värdetyper, och det är ju inga konstigheter alls det här egentligen, förhoppningsvis i alla fall. Eftersom det här är någonting som jag har hållit på med hela tiden. Det är inga konstigheter med att vi skapar en variabel dog age här nu som vi tilldelar värdet 7. Och det värdet som är tilldelat 7:an där, det är ju av datatypen number. Och ingenting annat. Och sen så kan vi då skapa en variabel till, cat age. Vi bryr oss inte om att initiera den till något värde. Vi tilldelar den ingenting, men den har faktiskt ett värde ändå. Och det värdet är undefined. Som är av typen undefined också. Och därefter så skrivs det ut. Och vad skrivs det då ut? Jo, det skrivs ju ut då värdet som dog age har, vilket är 7. Mm. Sen så börjar vi nästa sats här, cat age tilldelas dog age. Och då funderar man ju lite på, vad innebär det där egentligen? Ja, cat age värde som den tilldelas, det är ju det värdet som dog age har, det vill säga 7. Så cat age tilldelas värdet 7. Inga konstigheter så långt heller. Och sen där, precis efteråt, så sätter vi att cat age tilldelas värdet 3. Sen så skriver vi ut cat age. Och då skriver den ju ut värdet 3, och sen skriver vi ut dog age, och då skriver den ut värdet 7. Inga konstigheter. Nej. För det är så här som värdetyper beter sig, som number ett exempel på. Referenstyper däremot, det kan bli lite lurigare det. Men vi kan väl börja med att köra igenom de här värdetypsatserna där. Mm. Nu skriver jag inte allt här, men jag skrev en del. Jag började med dog age är 7 och cat age, och sen så kör jag en konsollogg på dog age och 7. Mm. Och sen gjorde du som så att du tog cat age och tilldelade dog age. Och då brukar vi ju säga att värdet från dog age kopieras till cat age. Så 7:an kopieras in i cat age, och sen väljer vi att skriva ut, eller ändra den till 3, och sen så loggar vi ut cat age. Och frågan är om vi ska starta debuggen istället här. Ja, det ska vi göra och titta lite närmare på det sen. Då kör vi den där debuggen, och så kör vi en MTN start. Så sätter du en brytpunkt lite högre upp där, ja. Ska vi börja där? På 12:an till exempel, eller till och med. Till och med där. Ska vi se här så att vi inte har så, och sen så kör vi om det här. Då borde det ju gå att göra sådär. Men det vill den inte. Vi får nog köra slut på den här. Nej, det kanske inte. Nej. Nej, oj. Vi kör vidare, och sen så kör vi en MPN start igen. Istället. Så. Och nu kan det vara bra att hålla utkik här lite på variablerna som finns till vänster. Vad som händer på någonting. Och så struntar vi i this. Utan det är cat age och det är dog age som är av intresse. Mm. Och så stegar vi det där helt enkelt, och ser vi att dog age mycket riktigt initieras till 7, värdet 7. Cat age har ju just undefined, och sen så om vi nu tar skriver ut dog age, så kommer den ju att skriva ut en 7. Det är ju inte så märkligt det här.
Sen då CatEdge tilldelas DogEdge, då sätts ju CatEdge det värde som DogEdge har, vilket får 7. Och sen så skriver vi över det värdet genom att tilldela den 3 och sen skriver vi ut CatEdge. Och vad vi än gör med CatEdge så påverkas inte DogEdge. Mm. Värdetyper, de är isolerade från varandra. Då kan vi gå tillbaka. Så, och så tittar vi på det här som kallas då referenstyper. Array är en referenstyp för det är ett objekt i grunden det här. Objektet pratar vi först om i nästa vecka. Men arrayen i alla fall, det är en referenstyp och den här beter sig väldigt annorlunda. Och de satsarna som finns här under här nu då, constnumbers och så vidare, det är exakt samma sak som står uppe under värdetyp. Att okej, nu har vi då en array istället som vi leker med. Och vad händer då när man gör motsvarande saker? Så om vi tittar här nu på constnumbers som tilldelas en array då 5, 8, 7, 1, 6, så är det motsvarande sats där uppe let dogEdge lika med 7. Därefter så har vi let figures, let catEdge, och sen så har vi console log numbers, och motsvarande är ju console log dogEdge där. Och då numbers så presenteras ju i terminalfönstret då arrayen 5, 8, 7, 1, 6 såklart. Sen så börjar intressanta saker hända här. Nämligen figures tilldelas numbers. För det som händer här nu då, det är ju att det är själva referensen som vi tilldelar, som numbers har, som vi tilldelar figures. Och jag brukar ibland säga som så, ponera här att vi har en hund. En enda hund, och så har vi ett koppel, och det där kopplet heter numbers. Och det kopplar vi då till hunden. Sen skapar vi ett koppel till figures, och så kopplar vi det samma koppel till hunden också då. Vi har en hund, men vi har två stycken olika koppel. Ett koppel som det står numbers på, ett annat som det står figures på. Men det är bara en enda hund som det här gäller. Och det är det som den här lilla bilden då som ni ser uppe här med DogEdge, CatEdge, numbers och figures och lite pilar här nu ska jag försöka illustrera. Så de här pilarna här, okej, det är mina koppel det. Det är mina referenser. Så det numbers innehåller, den variablen innehåller, det är inte själva arrayen i sig, utan det är bara en referens till den här arrayen någonstans i minnet. Mm. I princip kan man säga att det är bara en minnesadress. Mm. Och det här gör ju att en och samma array, den kan vi ha hur många kopplingar som helst till. Det finns ingen praktisk begränsning egentligen. Så i det här fallet så har vi då numbers och figures som refererar till en och samma array. Och det spelar ingen roll om jag använder mig av numbers eller om jag använder mig av figures, så kommer en och samma array att bli påverkad. Och det är det som vi försöker visa lite här då när vi kommer till figures 0 där tilldelas 42. Med andra ord, det första elementet i arrayen ska tilldelas värdet 42. Och vilken array då? Jo, den arrayen som figures refererar till. Och figures refererar ju till exakt samma array som numbers refererar till. Så därför så kommer ju arrayen, första elementet, att byta värde ifrån 5 till 42. Och det där kanske blir ännu tydligare när vi kör det här i debuggen då. Då är vi tillbaka. Vi ser, jag har tagit in exemplet där. Jag hoppas att jag har skrivit det någorlunda rätt. Vi startar debuggen. Jag kanske har lite andra värden på de här. Jag skriver inte av dem exakt. Nej. Men figures och numbers är just nu undefined och vi stegar oss framåt. Här ser vi att numbers innehåller en, och där fick man en liten tydlig indikation på att det är 5 stycken element i den där arrayen också. Och figures är fortfarande undefined, vi har inte gjort någonting med den. Vi skriver ut numbers, då får vi den här snygga outputen där nere på vår array. Och sen gör vi den här tilldelningen då att vi låter figures tilldelas numbers. Och då är det ju just det här att egentligen har du ett oändligt antal koppel och du ger ett koppel till figures här nu då, så att figures också kan referera till samma.
Gör vi det, då ser det ju ut som. Det är två helt olika, men det är det inte. Nej. Och det illustrerar vi om ni tittar på den första. Även om det är figures, det första elementet i figures som vi vill påverka och sätta till 42, så ska vi se vad som händer när jag gör det där. Då såg vi att båda de här påverkas. Så det är de facto samma array, det är bara det att den finns på ett ställe i minnet men har två sådana här kopplade till sig. Och det är ju inte som så heller att den här numbers, skulle vi fortsätta här och sätta numbers till någonting helt annat. Om jag kan lägga till här, men det måste nog stå tomma. Du kan inte ändra på numbers eftersom den är konst. Ja, det var den till dessutom. Ja, då skiter vi det. Ja, nej men... Alltså egentligen, konstigt än så här är det inte, och så här konstigt är det. Mm. Och det kan kännas jättekonstigt. Varför behöver jag överhuvudtaget bry mig om det här? Varför måste jag veta det här? Varför gör man så här? Det verkar ju jätteknasigt. Men... Ja, det man kan säga, okej, nu har vi en liten array här med fem element här. Det kan vara en array som innehåller hundratusentals värden. Och ska börja jobba med den här, skicka arrayen till andra funktioner eller få tillbaka en array med jättemånga värden från den funktionen, då ska man ju inte skapa en kopia av det här. Det tar ju väldigt, väldigt mycket tid och plats i datorn också. Och jag menar, arrays som innehåller hundratusentals värden, är det vanligt eller ovanligt? Nej, jag menar, vi kan ju skriva applikationer som bearbetar bilder. Gör om dem till gråskala eller vad som helst. Hur många bildpunkter finns det i en högupplöst bild? Ja, det är många punkter som vi måste hålla ordning på det ena eller andra sättet. Och någonstans så har vi en samling med de här punkterna då, som kan bli miljontals. Alltså. Och då funkar det inte att kopiera det som vi kan göra med sjuan eller trean. Det gör ju ingenting. Det är så lite data som... Där går det jättebra att kopiera. Men alltså det man gör vid tilldelningen här, figures tilldelas numbers, det är att man helt enkelt tilldelar figures referensen till den arrayen som numbers refererar till. Inte gör en kopia av själva arrayen i sig. Mm. Men varför använder jag inte bara numbers då? Alltså om det är som så att det är ett enkelt tal du vill hantera, alltså talet 7, ja, men då är det absolut numbers du ska använda och då behöver vi inte tänka så mycket på det där. Mm. Men som sagt, att försöka beskriva ett helt Instagram-flöde till exempel, med alla bilder i det Instagram-flödet, kan ju vara flera hundra tusen bilder. Det går liksom inte, du kan inte spara, ska du spara dem i number, då får man det här problemet att varje pixel måste vara en egen variabel med ett nummer som beskriver vilken färg just den pixeln har. Och då en bild med 10 miljoner, 10 megapixel bild, ja då har du 10 miljoner variabler att hålla reda på för den bilden och sen har du 100 bilder. Det går inte rent praktiskt att hantera. Och just i det här exemplet, om vi bara tittar på numbers och figures, så är det ju... finns det ju ingen mening med liksom egentligen att skapa variabeln figures här, utan det är bara gjort för att illustrera här med att vi har två stycken variabler som innehåller en referens till ett och samma objekt. Mm. Vi ska titta lite längre fram här på när det har betydelse när vi börjar utbyta den här typen av information mellan olika funktioner i form av argument och returvärden. Och där fick vi den kommentaren också, men som sagt det kommer att bli tydligare här strax. Men hur vet jag... Ja, då vet jag att number är ett värdetyp och array är en referenstyp. Hur ska man lära sig här utan till? Hur funkar detta? Vad är en sträng till exempel? Är det en värdetyp eller är det en referenstyp? I JavaScript så är det ett immutable objekt som man betraktar som en värdetyp. Precis. Ja. Men så det handlar ju om att... Så det är fikonspråkförklaringen det. Ja. Men de här grundläggande datatyperna som vi har gått igenom hittills, number, string, boolean. Boolean, ja, och big int nämnde vi inte, men den är ny från 2020 här. Symbol. Har vi inte heller tittat på. Nej, men det sa vi också att vi inte skulle göra. Ja. Men det finns väl sju, åtta grundläggande och det är bara objekt som är referenstyp. Mm. Och därmed också array då, som är ett objekt. Mm. Ja, det pratade vi om tidigare, varför, om en array kan innehålla både string och number, men absolut ska det inte göra det, utan undvik det den. Det var sådär, att det var inte... Nej, ska vi se, förra. Var inte den. Förra. Den var en
värdena i det här kan vara olika typer, men det är ingen bra idé att göra så. Nej. Och det, vi kommer att presentera ett bättre sätt att göra det i de fall man vill det. Ja. Okej. Då ska vi titta på ett lite mer, ska vi säga, verkligt exempel då. Mm. För här ser vi liksom vitsen med det här, vad är det för någonting som händer egentligen om jag har en array, skapar en array inuti en funktion och returnerar den här referensen någon annanstans. Som i det här fallet då så har vi en funktion här som heter getRandomNumbers, och det som man skickar med som ett argument in, det är hur många slumptal det är som den här funktionen ska skapa. Och det är det som vi ser här inledningsvis då, själva funktionen. Sen så har vi ju anropet av funktionen då, getRandomNumbers, och sen så skickar vi ju med en femma som argument, och femman här nu kopieras ju till parametern count. Och det som returneras ifrån getRandomNumbers, det är ju en array såklart i det här fallet, som numbers här nere, constNumbers, kommer att referera till, och vi kan ta och skriva ut den där. Och vad är det för någonting nu då som händer inuti den här funktionen? Jo, här så skapas det ju en array då som random numbers refererar till, och det är en tom array. Och sen så ska vi ta och fylla på den här, och då använder vi ju oss av push då för att vi ska knuffa in ett värde i arrayen som blir ett slumptal då mellan, alltså slumptal i det slutna intervallet mellan 0 och 9. Ja. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mm. Mm. Och sen när den har kört igenom den här loopen då, 10 varv, så skapar 10 slumptal, så tar den och returnerar referensen till det här arrayen. Och jag menar, det är ju den här som är fem lite... 5 slumptal, om du, jag vet inte, jag tror du sa 10 slumptal. Men 5 slumptal var det. Ja, 5 var det, just det står. Ja. Random numbers i alla fall använder vi för att referera till den här arrayen som innehåller 5 slumptal. Och den här variablen, den är ju bara synlig och giltig och finns bara till så länge som vi befinner oss inuti getRandomNumbers. Så när vi lämnar den här funktionen här nu då, då tar ju numbers vid. Då har vi ett nytt koppel till den här arrayen som är skapad. Och numbers refererar nu då till den här arrayen. Så det här med referenser innebär ju att vi behöver inte kopiera vår gigantiska array, utan det räcker med att vi ger ett koppel tillbaka i princip då. Och här finns det mycket att säga om denna. Vi kan titta på for-loopen till att börja med. Den kanske vi börjar bli bekväma med nu, att vi använder den då mellan 0 och upp till 4 i det här fallet, eftersom count var 5 här nu när vi anropade den. Och random har vi inte gått igenom egentligen mer än vi har kanske visat den. Ja. Det man kan säga är att den där slumpar då ett tal mellan 0, från 0 upp till 0,99999. Vi kan uttrycka oss som så. Den slumpar ett värde från och med 0 till 1. Ja, precis. Det betyder alltså det exklusiv 1 då. Ja, inte 1.0 men upp till där. Och det är inte ett äkta slumptal också, kan vi bara säga, utan det är det som man brukar kalla ett pseudoslumptal, och vad det där innebär, det är ju helt enkelt att det är matematisk beräkning helt enkelt som räknar ut ett värde. Att slumpa tal för en dator är ingen enkel operation överhuvudtaget, och därför har man de här pseudoslumptalen då, som baserar sig på bland annat klockan i datorn. Ja, det är slumptalsföret som den utgår ifrån. Ja, precis. Vill man ha äkta slumptal brukar man blanda in brus från rymden och sådana här grejer. Ja, precis. Jag kan tänka mig att man skulle kunna nyttja internet på något sätt för att generera äkta slumptal. Kanske. Nej, kanske det är svårt. Ja, det är inte helt enkelt. Men för våra applikationer så räcker det här. Skulle det här vara någon form av säkerhetsanordning i någonting vi skriver, då typ för att göra ett lås eller något sånt här, då ska man passa sig lite. Men för våra applikationer är det lugnt. Vi multiplicerar det här talet med 10. Då blir det ju ett tal från 0. Eftersom 0 var inkluderat, så från 0 upp till 9,99. Alltså inte direkt upp till 10 då.
Och sen så, eftersom du kör floor, så avrundar du neråt. Så 9,99. Klipper med decimaler. Ja. Precis. Så att då får vi just 0 till och med 9, som du sa. Den där är väl en sån här bra uppgift att kunna förstå. Ja, alltså det här är väl någonstans där vi kommer att behöva landa nu efter några veckor här så småningom. Att kunna förstå och kunna så småningom skriva en sån här funktion själv. Ja. Det behöver nödvändigtvis inte vara just det här math floor, math random gånger 10, utan liksom det som står mellan parenteserna är push, där det skulle vi lika gärna kunna ersätta med i. Ja. Och det skulle vara fortfarande en oerhört intressant kodavsnitt att ha förståelse för. Ja, absolut. Nu tittade vi ju då hur man bås åt när man skulle returnera det här. Har det som returvärde. Men ibland har man ju behov av att kunna skicka in en array som ett argument in till en funktion. Och det går ju såklart att göra det här. Och då har vi ju någonting här då, som jag har skrivit här inledningsvis. Där, log doubled up. Och det som den här funktionen ska göra, den dubblerar varje elements värde. Genom att multiplicera det värdet med 2 och sen så presenterar den funktionen då den här arrayen. Mm. Och det här kommer vi att se lite närmare på, ett litet bekymmer just om den här konstruktionen. Om vi nu skulle ta titta på det här från början egentligen, så okej, då skapar vi vår funktion här, log double up. Och det som den gör, det är att den tar emot en referens till en array. Och sen så loopar vi igenom arrayen med hjälp av en for-loop. Enligt konstens alla regler, så som jag hittills har gjort i alla fall under föreläsningen. Och sen så därefter så presenterar vi innehållet i arrayen genom en konsol-log. Och sen så skrivs det där ut. Men det var själva funktionen det. Innan vi då anropar den här funktionen då, så måste vi då ta och skapa en array som vi kan skicka in till funktionen. Så då har vi variabel här nu då, en referensvariabel, scores, som refererar till en array som innehåller 18, 9, 23, 12 och 21. Och vi tar konsolloggar den och skriver ut den där, och mycket riktigt kommer ut 18, 9, 23, 12 och 21. Därefter så anropas då funktionen logged doubled up. Och då skickar vi med referensen till arrayen, scores. Och funktionen returneras så småningom. Och därefter så tar vi och skriver ut den. Och då kommer det ut 36. Ja, men det är ju lite lustigt, kanske. Och vi, jaha. Det känns ju inte som att vi har påverkat scores här överhuvudtaget. Nej. Vi har bara loggat den. Ja. Men allting har att göra det här med att vi jobbar ju här med en referenstyp. Ja. Så results kommer ju alltså att referera till exakt samma array som scores refererar till. Så allting som vi gör med results påverkar ju den arrayen som scores refererar till. Och det här är ett exempel på det man brukar ibland kalla då en oönskad sidoeffekt. Ibland så vill man ha den här effekten. Mm. Alltså. Men i det här fallet så säger vi då att aha, det här var ju inte så himla bra. Det enda som jag vill göra här, det är ju att jag vill skicka in en array till log double, doubled up, och sen så det som ska hända där, värdena ska dubbleras i funktion och sen så ska de presenteras också. Mm. Och det hör man nästan bara på det namnet, log doubled up. Ja. Alltså vi vill logga det dubbla. Ja. Vi vill inte ändra den här till och dubbla innehållet, för då borde den heta doubled up i så fall kanske. Så det här är ju såklart ett aber då när man får de här effekterna. Så sidoeffekter, det här är ett exempel på det, alltså när vi anropar en funktion och så påverkar vi saker och ting, i det här fallet en array, och så nästa gång vi anropar funktionen med samma argument, då får vi inte samma resultat, för då kommer den att dubblera 36, 18, 46, 24 och 42 då.
så att det får nya värden då. Mm. Inte så bra. Så då kan man ju fundera på hur hanterar man det här då? Det var ju bra det här med referenser och att man skickade en sån referens fram och tillbaka, och det gjorde ingenting liksom, hur många funktioner jag skickade till. Det blev ju bara referensen som kopierades. Mm. Är det ingen bra idé det här då? Liksom, ska vi hitta på någonting annat? Eller hur ska vi förfara? Mm. Ja, men man får väl skapa en kopia av arrayen då. Efter när inte liksom JavaScript gör det åt mig direkt, så kan jag ju säga till JavaScript att skapa en kopia. Och det finns ju flera sätt att skapa kopior av arrayer i JavaScript. Och det sättet som fanns innan ECMAScript 6 som kom 2015 här för mig. Mm. Så fick man använda sig av en metod som finns i typen array då, som heter slice. Med hjälp av den så kunde man då ta och skapa en array. Så om vi nu har en array här som animals här nu då refererar till, så kan vi då ta och skapa, det borde ha ju varit 4 stycken. En bugg i sliden såg jag här nu. Jag saknar animals copy här nere. Ja. Mats gjorde fel. Men med hjälp av slice så kan vi då skapa en kopia då. Men i och med ECMAScript 6 då, ES5 2015, så finns det ytterligare sätt att göra det här på. Och det slöaste sättet att göra det här på, det är att använda det som kallas då spread-operatorn inom hakparentes och sen så 3 punkter framför referensen till arrayen. Och med slöaste, menar du att man som utvecklare är slö, eller menar du att det är en process som tar mer kraft av systemet? Det är väl nog den första där. Det är många som är jätteförtjusta där, men jag använder den väldigt sällan. För det är inte helt tydligt vad den gör kanske? Eller? Nej, det är jättetydligt vad den gör faktiskt. Men det är bara det att array from, det är så många bortser ifrån och glömmer bort att man kan använda den till så mycket mer. Egentligen att, än att bara köra en kopia, för nu har vi inte kommit till det här, men man kan slänga på ytterligare ett argument här till from där. Istället för, eller utöver animals, så kan jag alltså lägga på en map-funktion, om jag uttrycker mig så, för Johans skull. Så då kan jag transformera den här arrayen samtidigt också i ett och samma anrop. Ja, men då är vi långt fram. Då är vi långt fram, ja. Men det är de här sätten som finns då helt enkelt. Slice, spread-operatorn eller array.from. Mm. Och det är frivilligt vilken man vill använda. Ja, det spelar ingen större roll, och jag tror inte det spelar någon större roll för någon prestanda heller. Nej. Vilket sätt man använder egentligen. Den där spread-operatorn, alltså för det är inte bara samma med array man kan använda den, det är också samma med objekt. Det kommer vi till nästa vecka, eventuellt. Det finns så himla mycket detaljer i språket, så vi kanske inte kan ramla in på alla delar. Men det man behöver veta är att i många fall så behöver man göra en kopia av en array. Och kommer man inte ihåg, så googlar man how to copy an array in JavaScript. Och jag menar, när ni springer på programexempel och sånt där, så vilket är det som är mest vanligt? Ja, men jag skulle nog välja säga något, så är det nog slice, eftersom den alltid funnits med. Medan array from och spread operatorn, nya exempel, använder sig av dem. Och då är frågan, när man kopierar så är de alltså inte längre kopplade? Nej, det blir tre separata hundar. Ett koppel till varje hund. I det här fallet är det då 3, det borde ha varit 4 arrayer. Men det blir helt och hållet separata. Och det som man får se upp här nu då, egentligen, men det här är en investering för nästa vecka, det är väl att det här är en grundkopiering, kallar man det. Men det blir exakta kopior av det som arrayen innehåller, eller elementen innehåller. Vi fick en fråga där om map, men jag tror att vi håller på den lite till vi kommer in på objekt. Den håller vi på i några slides. Jaha, vi kommer in på objekt. Ja. Nej. Eller inte. Nej. Nej, men vi kommer in på metoden map. Ja. Mm. Mm.
Men... Och det här är någonting på examinationsuppgifter också. Kanske på några av övningsuppgifterna kommer man att få träna på det här eftersom. Ja. Vi vill, du pratade om det här med pure functions eller funktioner utan sidoeffekter. Mm. Och vi vill försöka i möjligaste mån att skriva våra funktioner så att de inte har några sidoeffekter. Ja. Jag vet inte, vi kanske kommer in och prata mer om det. Eller... Ja, någon gång måste vi göra det. Ja, precis. Men, jag har bara sagt sidoeffekter, jag har inte sagt någonting om pure functions. Nej, okej. I den renaste form så vill vi att våra funktioner, givet ett antal parametrar, alltid ger samma resultat utan att påverka en massa andra saker. Sen kommer vi att behöva skriva funktioner som påverkar saker, men vi försöker minimera dem och samla dem så gott det går. Det blir enklast i längden så. Men okej då, vi hade ju ett problem här i alla fall, alltså det här med att vi jobbade med en och samma array då, och sen så fick vi lära oss här nu att okej, vi behöver inte vara så, vi kan skapa en kopia av en array och då kan vi förändra den här log double up så att inte det blir någon oönskad sidoeffekt här, eftersom det som första som händer i funktionen log double up här, det är att det skapas en kopia, och i det här fallet så valde jag, eftersom det är jag som har skrivit koden då, array from. Mm. Och sen jobbar vi på den kopian. Ja. Yep. Mm. Och det gör ju såklart då, nu har jag ju inte illustrerat det här på något sätt, men scores är ju helt avskild från det som copy refererar till uppe i funktionen. Mm. Och du kanske till och med skulle ha använt copy.length i for loopen för att undvika den där results helt och hållet. Det borde jag ha gjort. Ja. Mm, där har vi en bugg till. Mats gjorde fel. Igen. Ja, så det kan bli. Mm. Ja, men ibland behöver vi kopiera. Det är bra att kunna. Då ska vi kanske kika på... Det blir sen att se vad det är vi ska kika på. Vi ska sortera. Det här är ju någonting som händer mer än ofta. Att vi behöver sortera. Ja, så är det ju. Och det handlar ju helt enkelt om att vi vill ha någon typ av ordning i vår array. Och den där ordningen, det är upp till oss själva att bestämma. Mm. För använder vi den ordningen som JavaScript har bestämt åt oss, då blir det kanske inte riktigt som man tänkt sig. Det ser vi ett exempel på här. Det finns en metod som vi kan använda oss av när vi har en array som heter just sort. Och när anropar vi sort så sorteras arrayen helt enkelt. Och den sorteras... Lexikografiskt till och med. Ja. Och det här innebär helt enkelt att vi får liksom ett värdena 1, 2, 4, 8 och så vidare här, utan det blir 1, 10, 2, 24, 4, 42 och 8. Och där eftersom ser man den gör först om de enskilda elementens värden till strängar och sen så jämför strängarna med varandra. Och strängen 10, den är mindre än strängen 2. Om ni kommer ihåg ASCII-kodtabellen i huvudet. Ja, för att ettan kommer, tittar ju bara på första tecknet då. Ja. Och då kommer ettan i lägre än tvåan. Ja, den har ASCII-koden 49. Mm. Mm. Ja. Ja. Och tvåan har ASCII-värdet 50. Ja. Ja. Men vi kan ju istället för att liksom luta oss tillbaka då, så kan vi då ta faktiskt och skicka med en sättet som vi vill att de olika elementen ska jämföras genom att specificera en funktion som vi kan skicka med som ett argument in till sort, som vi ser ett exempel på lite längre ner här. Och det som den här funktionens uppgift är, det är helt enkelt att returnera värdet 0 om värdena man jämför är lika. Returnera minus 1 om det ena värdet är, om det första värdet är mindre än det andra. Eller plus ett positivt värde om det andra värdet är större än det första. Mm. Så mindre ett värde mindre än 1, 0 eller ett värde större än 1. Och sen så flytta saker och ting om i arrayen då. Men skicka med en funktion som ett argument. Ja, det är ju det som är så finurligt i JavaScript här. Ja. Så det kan vi ju göra. Mm. Och det här kan ju vara lite annorlunda, inte riktigt vad om man har programmerat i andra språk tidigare. Det kan kännas lite... I alla fall var det här en av de nyheterna för mig när jag gick till JavaScript, så kan jag säga.
Även om man kan väl ha den här typen av funktionalitet i andra språk idag också. Ja, sorteringsfunktion är vanligt att man har i... Ja, men just att man skickar funktioner som argument och parametrar. Att man har de här funktionerna av högre ordning, om vi ska prata svenska som det kallas. Och det här kan ju se lite konstigt ut nu. Det där, man skulle ju kunna bryta ut det där. Ja, jag skulle kunna bryta ut det. Men nu har jag skrivit den inuti anropet av sort. Mm. Ska vi koda det här? Ja, gör du det. Då ska vi nej. Fel igen här. Jag är i chatten. Där ska vi vara. Så. Här har jag ju min numbers. Och det är den där jag vill sortera. Vi kör sluten där. Så. Numbers vill jag sortera. Ja. Mm. Och vi kan väl testa att jag bara gör numbers.sort. Det var ju inte bra, för det här kommer ju bli rätt då. Det var inte poängen. Men Jo. Nu jobbar vi ju här med numbers, eller värden av typen number. Och då blir de ju kanske inte sorterade i rätt ordning, men det kommer de ju bli nu. Ja, nu råkade de ju bli det, eftersom jag har att alla värden här är på det här hållet. Men om jag sätter 30 där, då är vi alla överens om att 30 borde hamna sist. Ja. I det här exemplet, och då kör jag den där. Och 30 hamnar först. Mm. Och sen 5, och det är ju just för att den är jämförbar en triangel. Skulle vi bara haft strängar här i vår array och velat ha det sorterat, då hade det ju bara varit så sorterat rakt upp och ner. Mm. Så länge jag vet hur strängen börjar med en siffra. Mm. Och här kan jag ju nu irritera mig. Nu har vi ju varit så duktiga här och lärt oss att man, när vi jobbar med arrayer, då borde vi faktiskt kanske göra kopior av dem i våra funktioner. Sort gör ju inte det här. Ja, men sort det är... påverkar ju den här arrayen direkt. Det är, så är det. Så har man valt att göra det. Och det är inte alla funktioner, metoder i klassen array som beter sig på det viset. Nej. Men sort gör så. Och här är det ju, får man ju nästan läsa dokumentationen inför varje metod man använder och se lite hur den beter sig. Ja, men nu skulle vi göra detta rätt. Och då väljer jag ett annat sätt. Jag väljer så här. Let sort function. Så nu skriver du en funktion inuti en funktion. Går det att göra? Har vi inte tittat på det? Nej, det har vi kanske inte. Men absolut så går det att göra det. Jag kan skapa funktioner i funktioner. Jag kan ju välja att flytta ut den också om jag skulle vilja. Och den här sorteringsfunktionen, den ska då ta två parametrar. Vi kallade dem A och B. Och sen så sa vi att om det var negativt så ska talet komma före det aktuella, va? Hur är det? Och är talet positivt så ska det komma efter när ni jämför de här två talen. Ja. Och det är därför vi brukar göra den här då. Då blir det stigande. Ja. Och A och B, är det något bra namn? Ja, det beror på vad det är för någonting jag vill sortera. Om det bara är siffror här rakt upp och ner, så är ju A och B good enough. Så, nu fixar jag till min tråkiga layout. Precis, och om jag kör den här nu med en pen run, så kommer inte att hända någonting. En pen start, varför skriver jag run hela tiden? Det måste vara något annat jag håller på med när jag skriver run. Det är fortfarande samma problem, och det är för att jag bara skapat en funktion, jag använder den inte. Men nu var det ju så att sort kunde som argument ta en sorteringsfunktion. Så då tar jag min sort function och skickar in den här. Jag skickar alltså referensen till min sorteringsfunktion in till sort på det där sättet. Och det har att göra med att i JavaScript så är ju de här funktionerna någonting som kallas då first class functions. Vilket innebär att vi kan tilldela en variabel, en funktion, och vi kan skicka funktioner in till andra funktioner och så vidare. Nu ser vi att vi får rätt ordning på den här. Vi ser också då, bara för att testa det där, att vi kan ta B minus A istället. Vi vänder på
på sorteringsordningen och då går den från störst till lägst. Yep. I det här fallet så kan det ju vara som så att vi behöver sortera en massa olika saker. Mm. Då kan det vara smart att bryta ut det här till en sorteringsfunktion. Ska vi bara göra den här sorteringen, ja, då kan man göra det som du gjorde där. Och helt enkelt skippa variabler. Och det är inte konstigt än att vi behöver inte skapa en variabel när vi skickar in ett värde till en funktion. På samma sätt så kan vi skicka in funktionsdeklarationen direkt på det här sättet. Eller funktionsuttrycket ska jag säga, direkt på det här sättet. Och just när man gör så här så kallar man den här funktionen nu då, den brukar man kalla för en anonym funktion. Så det där är en funktion som inte har ett namn. Och just när man skickar in den här funktionen till en annan funktion så kallas den anonym. Sen inuti, om vi skulle gå in och läsa källkoden i sort, så skulle vi säkert se att den får det kopplet får ett namn där inne. Men det behöver inte vi tänka på, för den har inte vi skrivit. Mm. Det var lite om sortering av array och att man faktiskt kan skicka med funktioner som argument. Då. Om man vill sortera efter elementets första bokstav i bokstavsordning, hur gör man då? Tänker på till exempel en inköpslista. Vi kan väl gå tillbaka till den här då. Och så ersätter vi och säger att det här är mjölk. Vad hade vi mer? Ägg. Ägg. Nudlar. Och smör. Sådär, det är ju inte numbers, utan det är... Ja, det är en fattig student, det ska stå margarin istället. Så. Mm. Måste vara korrekt. Syntaxfel på det nästan. Shoppinglist är lätt att stava till. Shoppinglist. Så. Jag skippar den där. Och så gör jag bara en... shoppinglist.sort. Så. Och så skriver du ut shoppinglist också. Så skriver vi ut shoppinglist också. Margarin, mjölk, nudlar och... Sen verkar utskriften vara lite... Men det står faktiskt ägg där. Men den fixar det i alla fall då. Ja, precis. Det. Jo, men ägg kom ju sist. Ja. Det är inte alltid det gör det. Nej, men där har vi nog tur i det här fallet att ä och ö ligger nog senare i ASCII-tabellen, va? Men man kan få lite sådana här problem. Jag misstänker också att vi kan få sådana här problem. Kanske inte skulle öppnat den här wormhole-et. Ja. För det var ett annat ASCII-värde. Det blev ju rätt ändå. Mm. Jag är lite förvånad att det blev rätt faktiskt. nu gör vi något annat. Nej, det där förstod jag inte riktigt. Den borde väl komma först. Men... Jag blev verkligen sparat. Det stämmer ju fortfarande. Ja, det är något jag inte vet. Nej, precis. Jag med. Då får vi nog fundera på. Det här kanske vi återkommer till. Men, fredagsloggen. Ja, jag tror det. För att det här känns inte som att det borde funka så. Men vad jag trodde jag skulle visa här var att det finns ett problem med att sortera även strängar. Och det är att just hantera gemene versaler. Mm. Men i det här fallet verkar det som kanske att det kanske någon löstes. Som vet. Mer än vi vet. Får ni hojta i så fall. Annars så får Mats fortsätta här så länge. Ja, så får vi se. Ja. Mm. Det är ju mer än svårt man kan göra. Man kan ju jobba igenom en array. Vi behöver inte använda for loop egentligen. Utan det finns faktiskt någonting som heter for each som vi kan jobba med. Som är en metod som finns kopplat då till arrayer. Och den fungerar i princip exakt som en for loop. Och att vi slipper jobba med index här. Utan value här innehåller det värdet som står på tur. Alltså det elementet som står på tur. Så första iterationen här, om vi har arrayen då med 2, 1, 8, så kommer value ha värdet 2 och sen så efter andra iterationen har vi värdet 1 och sen har den värdet 8. Konstigt än så är det inte egentligen. Och det här är ju lite speciellt, precis som vi berörde lite här med sortfunktionen, så fungerar for each på samma sätt här. Det vill säga
Vi kan använda oss av en funktion som vi kan skicka in till for each, och det är ett exempel här på en higher order function. Och definitionen på en higher order function är helt enkelt att det är en funktion som tar emot en funktion som argument eller returnerar en annan funktion. Konstigare än så är det inte egentligen. Det är det som innebär börden av en higher order function i alla fall. Och det finns mängder med funktioner, metoder som är knutna till arrayen. Till exempel så kan man använda reduce för att, så att säga, koka ner en massa värden. Och i det här fallet då så har jag valt då i exemplet beträffande reduce att där står det return A plus B. Att vi helt enkelt summerar de olika värdena som finns, och vi initierar A's värde här till 0 allra först. Mm. Så när vi summerar 2 plus 1 plus 8 så får vi ju värdet 11. De här är ju inte helt lätta att förstå sig på, kan jag tycka, alla gånger. De kan vara lite komplexa att lära sig. Ja. Det här att reducera på det här sättet, att vi ska addera alla i alla element i en array. Ja, men absolut, hade det ju fungerat jättebra med en for-loop. Att vi loopar igenom varenda element och så adderar vi det till en summa och sen så skriver vi ut summan. Och det kan vi säga också, om man nu börjar jobba med jättestora datamängder, så är det oerhört mycket effektivare att jobba med en vanlig, gammal, helig for-loop kontra en sån här higher order function som reduce är. Mm. Det är en gigantisk skillnad. Mm. Vi har fått en fråga här kring det. Nej. Varför glömmer jag? Jag måste ha en skärm till så jag kan ha. Och det var väl just det här jag gjorde här, om vi backar tillbaka en bit. Där någonstans. Jag har till och med lite till. Att jag hade en funktion här inne som jag anropade på det där sättet. Och det handlar lite om räckvidd och scope för funktioner. Och då är det så att om jag... Den här funktionen är definierad inuti en annan funktion. Då har den här funktionen, eftersom den är definierad med const, så har den block scope. Så den är åtkomlig inuti main-funktionen här nu då. Mm. Men om jag väljer att flytta ut den här funktionen utanför och lägger den här, sort function, utanför funktionen main, då kommer jag fortfarande åt den inuti funktionen main. För vad interpretatorn gör här är att den letar och försöker hitta en variabel som heter sort function inuti main. Hittar den inte den där, så går den upp ett steg och letar i nästa funktion utanför den här. Hittar den inte den där, så fortsätter den där ända tills den kommer till toppen i trädet, och hittar den ingen så då fungerar det inte. Men i det här fallet skulle det här också fungera. Men jag skulle inte kunna gömma sort function i en annan funktion på samma nivå som main, för då skulle den bara vara åtkomlig inuti den funktionen. Mm. Det kanske kommer. Eller? Nej, jag kan lägga ut den. Ja. En fråga här. När är reduce att föredra framför en for loop? Vilken sida man vaknar på. Nej, det är inte riktigt sant. Förutom när jag har stora datamängder så tenderar jag att använda reduce. Mm. Men man kan uttrycka sig kort och koncist, nämligen med det som vi kommer att se också här. Mm. Exempel på kanske. Det som man åstadkommer med for each här, det som man åstadkommer med reduce här, det handlar om det att loopa igenom en array med värden och göra någonting med de här värdena. Och det kan man alltid göra med en for loop då. Sen så kanske det krävs lite variabler som stöder runt omkring for loopen för att man ska uppnå exakt det som for each gör, exakt det som reduce gör. Men det handlar bara om att loopa igenom en samling med värden helt enkelt. Det är inte konstigare än så. Nej, och så är det något man ska ha med sig. For-loopen, ska man, den ska sitta, den ska man kunna. Och sen så lägger vi lite socker på toppen här. Ja. Sen var det här, man kan uttrycka sig kort också. Mm. Men då trillar vi in på någonting som heter map, som man då använder för att transformera en array till en annan. Det betyder helt enkelt att jag tar varje element och sen så gör jag något med det elementet, så stoppar jag in det i en helt ny array. Och till exempel kan jag använda mig av map där för att multiplicera varje elements värde med 2. Så values.map, och sen så har vi vår funktion, och vi har en parameter x som representerar det aktuella värdet för ett element, och så multiplicerar vi det värdet med 2 och returnerar det.
Precis. Och vi ser ju både... Den där nollan borde inte vara det. Ja, det vet jag, behövs inte. Nej. På map. Det var nog... Den levde kvar från... Ja. Men alltså, visst, då skapas en helt ny array då med värdena 4, 2, 16, medan ursprungliga arrayen är orörd. Så här har vi inga sidoeffekter när vi anropar map då. Så 2, 1, 8 values refererar fortfarande till en array som innehåller det där. Men det här är ju så himla vanligt att vi vill göra de här sakerna då, så kan vi använda något som heter en arrow function, som förekommer i många olika sammanhang när vi programmerar för att man ska kunna skriva kort kod som blir tydlig då. Mm. Och då ser det ju lite annorlunda ut helt plötsligt här när vi har istället för att vi skriver function x här, så skriver vi x och sen så den här pilen då helt enkelt, va? Ett likhetstecken och ett större än tecken. Och sen så har vi loopens, eller funktionens kropp helt enkelt. Och sen, ja, vad ska den göra? Jo, den ska fortfarande multiplicera x-värde med 2 och returnera det. Precis så som det står här uppe. Men det här kan man uttrycka ännu kortare såklart. Programmerare, de som hittar på språken här, liksom driver vidare. Slött släkte, så ju färre tecken man kan skriva på tangentbordet för att åstadkomma en sak, desto bättre är det. Verkar vara ledstjärnan i vissa fall. I det här fallet så, när man blir van att läsa den här typen av kod, alltså, så blir det enklare att läsa det här, för det blir mindre att skriva helt enkelt. Och här då så behöver vi inte, om vi bara har en enda sats som utförs, så som vi har här uppe, return x gånger 2, så kan vi ta bort klammerparenteserna, vi kan ta bort return-satsen och bara skriva x gånger 2. Mm. Och då, och speciellt kanske här nu om vi har, nu har du använt x här men ofta upplever jag i alla fall när man har en array som heter values, då är det ganska vanligt att istället för x:et där så skriver man value. Och då, det blir väldigt tydligt att läsa då att okej, vi ska mappa vår values array där värdet ska multipliceras med 2. Det kommer sig liksom i en följd och man behöver inte läsa alls speciellt mycket för det där. Sen nollan som sagt ska nog inte vara på map. Den är nog med från reduce där kanske tidigare. Ja, det var nog det är inte så farligt. Det är bara 6 minuter. Ja. Men det var inte så mycket mer idag. Nej, och vi lägger på förra bilden där. För här, nu jag vet att det är många som sitter och kliar sig här nu. Alltså, man kan säga de sista slidesen här är lite överkurs. Ja. Men så känner man att allting är överväldigande just nu. Man har jätteproblem att bara lösa de här uppgifterna som vi har. Men fokusera på den här föreläsningen och nu att lära sig for loopen och arrayer. Mm. Referensvärde och värdetyper. De här första grejerna vi gick igenom. Det är fullt tillräckligt för att lösa examinationsuppgifterna. Nollan är en bugg. Ja, nollan är en bugg i det här fallet. Den skulle inte vara med. Känner man att man har hyfsad kontroll, så är det inte så dumt att börja kika på det här med arrow functions och så vidare. Det är någonting vi kommer att fortsätta att introducera. Vi kommer att se lite fördelar senare med arrow functions också gentemot den vanliga funktionsuttrycken då. Men det har vi inte alls tagit upp ännu. För de beter sig lite annorlunda i vissa fall. Det här kan ju vara en föreläsning att återkomma till också. Oh ja. Och så är det väl ofta med föreläsningar kanske, att man kan behöva återkomma till. Ja, så är det nog.